Välkommen till dagens muskulära avslappning. Det här är ditt steg att skapa bättre förutsättningar i din kropp. För att sänka grundspänningen i dina muskler. Som leder till att du upplever dig själv som mindre stressad i din vardag. Och att du mår och fungerar bättre. Se till att du sitter eller ligger någonstans där du inte blir störd. Se till också så att din mage och din bröstkorg kan expandera utan att möta motstånd. Du kommer få börja fokusera på hur dina andetag känns. Och då när du andas in så kommer du låta din mage expandera. Lungor expandera maximalt. Och när du andas ut så kommer lungorna och magen åka in igen. När du andas in och ut så kan du bara undersöka hur du känns att ta dessa djupa, lugna och sköna andetag. Och var nyfiken på hur du känns. Du behöver inte ändra på någonting, utan det du känner, det är helt okej att det känns som det gör. Du kan börja fokusera på att ta de här djupa, lugna och sköna andetagen. Du ger dig själv, din kropp, din hjärna förutsättningarna att börja varva ner, koppla av, slappna av. Och skulle dina tankar åka iväg någon annanstans, framtiden eller dåtiden, så kan du bara hjälpa dig själv att styra tillbaks dina tankar till hur din andning känns, här och nu, utan att värdera eller döma någonting. Bara undersök nyfiket kring hur andningen känns i nuet. Bra. Du kommer alldeles strax få spänna och därefter slappna av i olika muskler i din kropp. Och när du gör detta, bara undersök nyfiket hur du känns när du först spänner musklerna och därefter slappnar av. Kan du notera någon skillnad? Är det möjligt att dina muskler kanske känns tyngre eller lättare? Eller att det känns varmare eller kallare. Känner du också kanske att det pirrar eller småsticker lite grann, så är det helt okej. Bara notera hur det känns just för dig när du slappnar av. Du kan nu börja med att knyta din vänstra hand. Och ta knuten kanske lite hårdare så du verkligen känner hur du spänner och drar. Bra. Nu kan du slappna av och notera hur det känns i dina fingrar, i din handflata, på ovansidan av din hand. Bara notera hur det känns när du slappnar av. Bra. Nu kan du göra samma sak med höger hand. Ta knuten lite hårdare så du verkligen känner hur du spänner och drar. Bra. Då kan du slappna av höger hand och notera hur du känns i dina fingrar, din handflata, ovansidan av din hand. Bara notera utan att värdera. Bra. Då kan du ta och dra upp båda dina axlar mot dina öronsnibbar.
Kom ihåg att andas lugnt och djupt när du gör detta. Bara känn efter hur det känns när musklerna spänner i dina axlar och nacke och hals. Så kan du slappna av, andas ut. Notera hur du känns när du slappnar av i dina axlar. Låt dem sjunka ner. Är det möjligt att de kanske känns lite tyngre, varmare? Hur upplever du dina axlar nu när du slappnar av? Bra. Då kan du dra upp dina axlar återigen mot dina öronsnibbar. Notera hur det känns när det spänner och drar i dina axlar, nacke och halsmuskler. Bra, kan du slappna av och andas ut och notera hur det känns i axlarna nu när du slappnar av fullständigt. Och kom ihåg att ta de här djupa, lugna och sköna andetagen. Ta nu och rynka din panna. Kanske kan du göra detta genom att dra upp dina ögonbryn så långt som du kan. Och känna hur du spänner och drar i din panna. Undersök hur det känns i din panna utan att värdera. Bra. Då kan du ta och blunda och ta och knipa igen dina ögon ganska hårt. Och undersök hur det känns när du kniper igen dina ögon. Slappna av i dina ögon. Kanske känna hur de mjuknar. Känn efter om det känns varmare eller kallare, tyngre eller lättare. Bra. Du kan nu ta och bita ihop dina käkar. Så kan du slappna av. Undersök hur det känns i dina käkben nu när du slappnar av. Kanske kan du röra käkbenen från sida till sida lite grann. Med lite öppen mun. Bra. Du kan nu ta och forma dina läppar till ett O. Puta ordentligt med läpparna. Forma ut ett O och känn hur du spänner dina läppar. Slappna av dina läppar och undersök hur det känns. Utan att värdera, utan att bara undersöka nyfiket. Tryck nu båda dina fötter, dina ben, rakt ner mot golvet om du sitter. Om du ligger ner så kan du trycka hälarna hårt mot underlaget. Och tanken är att du ska känna hur du börjar spänna och dra i båda dina ben.
kan du slappna av och undersöka hur det känns i båda dina ben. Känns de tyngre, lättare, sticker i dem? Är de varmare eller kallare? Bara undersök hur det känns just för dig. Och låt nu hälarna vara kvar i golvet om du sitter ner och rikta dina tår upp mot ditt ansikte. Och du kan göra liknande om du ligger ner, att du låter hälarna vara kvar på underlaget, men att du också riktar tårna mot ditt ansikte. Så att du känner hur du börjar spänna och dra. Slappna av och undersök hur det känns. Och slutligen nu så vill jag att du tar ett djupt andetag in och håller andan tills jag ber dig andas ut igen. Andas ut och notera hur det känns i hela din kropp nu. Utan att värdera och bara ta djupa, lugna och sköna andetag. Då kan du samtidigt undersöka hur hela din kropp känns nu. Är det möjligt att du känner dig tyngre, lättare? Varmare, kallare. Och undersök hur du känner just nu, hur du upplever att din kropp känns i nuet. Och du kan börja göra dig redo nu att återvända till vaket tillstånd. Och det kanske du kan göra genom att ta 3 extra djupa andetag. Börja röra lite grann på dina fingrar, dina tår. Rulla på dina axlar. Sträcka på dig om det känns skönt. Gäspa om du vill det. Och när du är redo så är du välkommen att slå upp dina ögon igen. Välkommen åter och jag önskar dig en härlig dag. Hej då!